Nu står vi här i kommunhuset med fyra glada partiledare och de har, tror jag, alla orsak att vara ganska nöjda. Om man tittar på siffrorna, alla ser ut att göra ett bra val. En av dem är med för sista gången som partiordförande i en sån här situation. Ville Niinistö, hur känns det? No, det är ju lite sådär att man känner sådär att det är en historisk tillfälle för de gröna och för mig personligen att det är lite som slutbetyg för mig. Och det ser ut som att det blir bra. Vi får se hur valdagen har varit, hur bra det blir. Det kan bli himla bra, det kan bli sådär att man är nöjd oavsett. Så att det blir ändå liksom en grön våg i kommunen som garanterar bättre politik, mer humant och politik som satsar på utbildning av barnen. Ni har kommit ner ändå lite här, hade en 10,4 eller någonting här för en stund sedan. Nu ligger ni strax under 10, är du orolig eller är det för att de små kommunernas röster räknas först? Det verkar vara den där trenden som alltid är här i början, att det är små kommuner som räknas först. Men vi får se, valdagen är alltid olika. Vi brukar gå upp 10-40% på valdagen, nu får vi se hur mycket det är där. Sen har vi tre damer här som alla gör sitt första val som partiordförande och alla ser ut att göra det riktigt bra. Anna-Maja Henriksson, hur bra kommer det här att gå för SFP? Men det ser jättebra ut faktiskt. Man kanske först hajar till när man såg förhandsröstningssiffrorna, men faktum är att de var också betydligt bättre än senaste gången, med 0,4% bättre. Så att jag hoppas att vi ska landa någonstans kring en femma. Det återstår att se, men vi har jobbat hårt och vi har haft jättegoda kandidater som har jobbat stenhårt här. Och det har varit ett nöje och en stor glädje att få vara partiledare nu för Svenska Folkpartiet. Om ni landar någonstans kring en femma, hur tolkar du det då? Tolkar du in någonting kring vårdreformen, Seinäjoki-frågan i det här, eller beror det på helt andra saker? Det är klart att det beror på många olika saker, och det är klart att man har ju sett att den här regeringen är ju inte den som speciellt mycket vurmar för de svenska frågorna. Den bryr sig inte hemskt mycket om minoriteter, utan den kör sitt eget race. Och det här har människor lagt märke till runt om i landet. Men jag vill också säga det, att det är klart att det handlar också om många andra frågor. Det handlar om att vi vill ha en vettig vårdreform, vi vill att man fortsätter satsa på skola, dagvård, utbildning. Och människor har sett att den regering vi idag har så prioriterar inte de här frågorna på samma sätt som vi skulle vilja göra. Så det känns lite som att väljarna straffar regeringen fast vi nu gör ett kommunalval? Det känns nog att väljarna ger oss stöd för den politik vi för, och det visar också det att man har samtidigt ett missnöje med regeringens politik. Jag tycker det verkar ändå att regeringen för en tydlig minoritet av rösterna, och det är nog ett bevis på att människor vill ha ett mer jämställt politik när det handlar om hälsa och utbildning till exempel. Precis. Sarja Essayah, ni ser också ut att göra ett riktigt bra val. Hur bra tror du att det kan gå än? No, jag tror att det är ungefär det, vad det är nu på grund av historien det har varit på så sätt. Varför tror du att ni klarar det så pass bra som ni klarar det? No, vår kampanjen Mänskligare tak har varit en succé, så jag tror att det är en sak, och också det att vi har aldrig haft så många kandidater som vi har nu, så de är kanske de två viktigaste sakerna. Precis. Är du nöjd om ni ligger där kring 4% när alla röster är räknade? Ja, jag är nöjd. 4,2 har varit vårt bäst resultat hittills, så jag är mycket nöjd. Li Andersson, första valet för dig också. Det ser ut att gå riktigt bra, ligger där på en bra bit över 9%. Hur bra kommer det här att sluta? No, jag hoppas att det kommer att sluta mycket bra förstås, men att vi kommer nog vara nervösa ännu och vänta tills alla röster är räknade. Att i det senaste kommunalvalet så gick vi ner en halv procentenhet under valdagen, alltså jämfört med förhandsröstningsresultatet. Så att nu ska vi se hur det kommer att gå den här gången, för att känslan inom partiet är att vi har gjort en bra slutspurt. Och vi hoppas att vi kommer få också flera väljare i de stora städerna som sen kommer till sist. Tror du att ni har lyckats få sådana väljare till er som har röstat på Sannfinländarna i de senaste valen? Det är säkert för tidigt att dra några slutsatser i det här. Vi måste utforska det här valresultatet närmare. Men att nu vet jag att det är många som är verkligen missnöjda med Sannfinländarnas politik. Att så låginkomsttagare till exempel, som är besvikna över det sätt som de har brutit mot alla sina vallöften vad gäller att försvara låginkomsttagare. Och också det här konkurrenskraftsavtalet och hur det har påverkat finländska löntagare. Det är att man skar ner i sjuksköterskors semesterpeng till exempel. Så det är en fråga som vi har lyft väldigt mycket. Där jag nog upplever att många finländare upplever den här arbetsmarknadsavtalet som väldigt orättvist.
Det där, vilket resultat är du nöjd med? Hur mycket ska ni få för att du ska tycka att det här var en succé? Jag har alltså sagt att vi har inte vunnit ett enda kommunalval sedan 1992. Så att min målsättning... 92. Ja. Så min målsättning har varit att vi ska få ett valresultat som slutar på plus. Men att förstås att om det blir någonting i stil med det här så kommer vi att vara överlyckliga och jättenöjda. Absolut. Tack så mycket till er alla. Tack.